God middag, gott folk. Denna onsdag eftermiddag, klockan är 21. Vi har käkat en god soppa med spaghetti och två hårda smörgåsar med ost på. Det är jävligt gott. Ja, det är något inne i helvete gott. Och regnet strilar ner sakta och fint. Man ser hur gräsmattan har återhämtat sig. Det behövs regn och livet består av livet vatten. Utan vatten, inget liv. Det vet vi alla. Lite tråkigt för dem som har semester nu och inte kunna njuta av semestern i och med att det regnar. Men man får ta det onda med det goda. Då kan man sätta in och spela spel och läsa böcker eller och titta på film eller göra vad som helst. Det finns alltid möjlighet att göra andra saker. Så att för regnet det behövs. Och i och med att vi har haft så torrt nu så länge så måste vi ha regn. Alltså det är bara så. Svarten kom in förut till mig då. Vi var handlade då, men innan vi åkte handla så fick jag lite mat där hos grannen där Kristina. Men när vi kom hem då så tog jag in honom och han var pissblöt så jag fick torka honom och sådär va. Och så fick han mat och var inne på timmar han var inne i alla fall. Nu föresåg det uppehåll och fint. Och då ville han gå ut och då fick han göra det. Så han gick ut och hoppas han är nere hos henne, på hennes altan på hennes inne altanplatta inne i sin korg. Han brukar ligga och han har ju tak över huvudet då. Så inte han ligger i regnet eller ute och springer i regnet. Men han skiter om det regnar tydligen den katten. Han bryr sig inte så mycket om det. Men och den där lille pissemisen då när han kom hem igår, det var en kvinna här och hämtade. De hade tydligen hämtat den i Jönköping, tyckte hon sa. Från det ställde som den hade blivit vanskött på. Så att jag hoppas att de tar väl hand om den. Hon verkar ju väldigt god och angelägen om katten när hon kom och hämtade den. Tog den i pannen och kramade om den. Så jag tror att den katten får det bra. Jag lyssnade på... Ursäkta mig. Jag lyssnade på Lennart Mattikainens senaste video idag. Där han gick in och gjorde en video om det här med NATO och all den här skiten. Det är fan med skrämmande alltihop det här. Alltså. Det är så skrämmande utveckling. Nu ska vi eventuellt kanske ha kärnvapen på våra marker då, och våra territorium och så vidare. Och alla köter om Putin och vad han säger om detta och tror och tycker om det här. Ja, det kan vi ju bara fantisera om. Det är en farlig utveckling det här tycker jag som det går. Och sen den jävla vindmötten håller på och han Billström. De njuter väl av det här nu, de jävla idioterna. Och den försvarsministern eller det jävla skitstöven. Med lika stor käft som vindmötten har. Fy fan, vilka jävla as det är alltså. Jag hoppas att karma slår till ut i helvete mot de här jävla förrädarna. För det är landsförrädare och ingenting annat. Jag hatar dem alltså. Jag måste nog ta ner kameran därifrån för att det regnar så in i bomben där nu. Så jag får flytta kameran hit istället. Det får bli så här istället. Ursäkta detta lilla avbrott här men... Det regnade så där kameran stod så jag var tvungen att ta bort den därifrån. Det får bli så här istället. Det går lika bra eller? Vad är problemet? Ni hör det smattrar eller? Jo som sagt var det här jävla idiotgrejningen vi har. Håller på med det här krigskretsarföreningen och all jävla skit. De skiter i det svenska folket fullständigt. De bryr sig inte ett jävla rum. Det har de visat med all tydlighet. Jag säger bara fy fan alltså. Mår de brinna i helvete de här jävla... Landsförrädare är det. Det är förrädare i mina ögon. Utan det största mått alltså. Låt dem brinna i helvete hela de här jävla 362 idioterna som sitter där. Vad fan många de är. Skicka dem in i en masugnare ner i en gruva för Bergslagen någonstans som aldrig kan komma upp igen. Ja, så ser det ut med den här. Nu bräker det in. Nu ska jag visa er hur det regnar ute.
kolla här vad det bräker ner nu och kolla, flaggan hänger slak som en brudgummipick efter en bröllopsnatt. Och den flaggan hänger lite slak den också. Den är från mig, den är lika slak den. Om vi ser hur regnet i våra bräken är nu. Ja, det är skönt, jag tycker det är skönt. Och då är man ändå inne, så man behöver inte oroa sig för att man ska vara ute i skiten. Inte när jag har Freja, det är mer hussel är det. Men det är lika synd om honom att han ska behöva gå ut i det här pissevädret. Men det är så, har man djur och hundar och katter, men främst hundar, så är det bara att gilla läget. Ni ser det här, det skvätter här på brädan här. Det kallas för brädskvätt. Och jag vill inte ha kameran stående där på när det blir så blött. Jag tänkte kameran blir blött då. Så att så ser det ut mina vänner. Och nu och där borta har vi då postbilen på G. Där kommer brevbäraren. Så vi ser vad han har med sig då. Okej, vi säger så. Kringling från ett regnigt 90 grader.